Johan, han är ju här i Ekot. Och Tobias Persson här borta kommer spela trummor. Tobias Persson, hur känns det nu? Idag kommer du spela in trummor. Är du taggad på vad vi ska skriva? Självklart. Bra. Vår vänster kalsonger på trosorna. Rosa. Skönt. Coffee time. Tjena, kom upp. Vi sitter i studion nu. Vi håller på att fixa trumljuden. För Tobias sitter ute och spelar in. It's gonna be fucking awesome. You got it. Awesome. You got it. Prova. Ja. Det är inte så jättestor film alls. Nej, inte det. Den där kanske man får köra lite mer på. Ja. Do. Det var riktigt bra. Riktigt bra. Evans, som inte ens kan göra skinn, som håller i mer än två låter. Kom nu så drar vi. Var det där du? Hallå. Jag trodde att du bara... Ska vi inte dra? Ska vi gå och äta pizza? Ja. Annars ska jag jävla superkick på det här då! Kom igen då! Come on you fucking pussy! I'm gonna sumo kill you! Kill you! I got some hash with me.